Tjena sammans, välkomna tillbaka till en ny video och som ni... Tjena sammans, välkomna tillbaka till en ny video och som ni ser... Vad är det här? Vad är det här? Jo, jag har en ny kamera. Jag hoppas att det syns, alltså jag hoppas fan att det syns, för annars köpte jag en onödan. Det är systemkamera i alla fall, Canon 750D heter den. Så den är riktigt nice, riktigt bra och det är riktigt bra. Men i den här videon tänker jag lite vlogginfo typ, så jag tycker ni ska stanna och kolla för att det är viktig info. Det är viktig info. Okej, jag skriver ner, alltså jag skriver ner massa info här, alltså på telefon som jag ska förmedla. Okej, först vill jag bara säga det att jag köpt en 144 Hz skärm, så att alltså det är inte så viktig info direkt, men jag vill bara säga det så att ni vet. Det är därför jag blev så bra på CS. Nej, men jag köpte en 144 Hz skärm, det fick jag inte i julklapp, det köpte jag för typ 3 veckor sedan, så jag vill bara säga det, för det är bara för att liksom, det är nice, då jag kommer panga bättre. För jag är så jävla bra på CS, för jag är ju DMG, medan Sampe, Falle, Axbom, alla de där Global som gör DMG. Sen vill jag också säga att vinnaren av ett sånt där headset, Samber headset, den vinnaren står på Instagram, och vinnaren av min kniv, Gutknife Brightwater, det står på Instagram, jag har redan skrivit till dem. Han som har vunnit Gutknife Brightwater, jag har redan skickat kniven till honom, så han har redan vunnit. Men du som vann headsetet, du har inte svarat än, så om du inte svarar inom en vecka, då tänker jag rerolla, så se till att svara. Jag har inte skaffat mic till kameran, men jag har beställt mic till kameran, så att det kommer komma mic till kameran. Och då kommer jag använda den såklart när jag vloggar och så vidare. Så att det är nice, jag är sjukt taggad, det är riktigt nice att jag skaffar en kamera. Sen måste jag lära mig att kolla där och inte där. Jag kollar där för där ser jag mig själv, men jag måste kolla där. Sen vill jag också tala om det att jag har gått med i Splay Gaming, så att det är riktigt nice. Då får man liksom komma närmare andra, man kan göra videos med andra, man kan hitta på massa kul med massa annat folk. Så att jag är med i Splay och det är nice. Det är riktigt sant, det är... Sampe, var är du? Sampe. Sen vill jag också tala om att en setup-video kommer att komma såklart. Nu när jag skaffar kamera, jag skaffar studiolampor, som ni ser det lyser mig bra. Jag skaffar studioljus kanske, att det inte är lampor, studioljus kanske heter. En 144-skärm. Alltså, nu har jag det ultimate setup för fan. Så nu ska jag göra setup-video, så det kommer bli riktigt, riktigt nice. Jag hoppas ni är taggade för det. Sen också, kan vi smasha 1000 likes på den här videon, eftersom jag skaffar ny kamera. Så att... Smash the like-knapp alltså. Likea den här videon så får du uppskattande. Sen vill jag också säga att jag skaffar Snapchat. Jag har en Snapchat som finns i beskrivningen. Och ni ska adda mig på Snapchat. För att vi kommer ju ringa Snapchat, ringa vänner, folk på Snapchat. Snapchat Snapchat Q&As och massa annat. Så adda mig på Snapchat. Det finns länk i beskrivningen. Så gå in, adda mig på Snapchat. Sen vill jag också tala om att jag kommer börja mycket... Jag kommer inte vara... Alltså jag kommer inte så här dagsvlogg. Jag kommer inte så här... Bara, god morgon, idag ska vi till skolan. Jag kommer inte filma i skolan och sånt. Jag kommer inte filma som nu. Jag kommer göra challenges. Alltså typ, Sampe kommer komma hälsa på jullovet. Typ, han kommer den 2 december tror jag, till mig. Och ska hälsa på mig. Han ska sova hos mig i typ 3 dagar. Och då kommer jag vlogga såklart, när Sampe är här. Så att jag kommer göra lite vlogs och challenges. Så jag kommer dra ner på CS. Och definitivt ska jag dra ner på bettingen. Ni har tröttnat på att jag bara bettar hela tiden. Så jag ska sluta betta. Eller alltså inte sluta helt, men jag kommer... Case openings kommer jag göra, för case openings är riktigt kul. Alltså case openings det är någonting jag älskar. Case openings är hur kul som helst. Men jag kommer sluta så här betta på sidor och så vidare. Och så vidare och så vidare. Sen vill jag också tacka så hemskt mycket för typ, när ni ser den här videon tror jag nästan att jag har 16 000 prenumeranter. Det är sjukt, 16 000, alltså 16 000 personer som tittar på mig. Det är sjukt. Och min 800 dollar Hellcase case opening fick ju 16 000 likes på en dag. Det är också helt sick. Mer visningar än vad jag har prenumeranter på en dag. Det är sjukt. Men innan vi slutar den här videon så ska ni gå över till dataskärmen. Så ska jag visa en grej. Vänta, jag ska bara... jag ska visa en grej här. Lite sellout såklart. Men jag gjorde en video på den här sidan för länge sedan. Och nu ska jag göra en till video på den här sidan. För de skrev till mig. Och jag tänkte visst, det här är inte... Jag vet inte om det här är sellout så jag bettar inte. Men jag ska visa hur ni tjänar pengar. Hur ni tjänar pengar. Okej, då är vi då inne på skins.cash. Och som ni ser så ser det ut så här på sidan när man kommer in. Jag ska förklara lite hur det går till den här sidan. Men om ni behöver mer hjälp så kan ni klicka. Det står ju så här, det står ju här nere. Need help så kan man bara klicka yes eller live help. Så det är lugnt. Men vi loggar in med Steam i alla fall. Tydligen så hette jag Ludse 6,7k på YouTube här. Jag vet inte varför inte mitt Steam-namn har ändrats, men ja. Skitsamma. Vad är det här då?
Okej, men som ni ser, man kan sälja CSGO skins. Vad fan. Som ni ser, man kan sälja CSGO skins, Dota 2 skins och Team Fortress skins. Så det är nice, det är nice. Och de tar ju lite såklart, men inte så konstigt liksom. Vad drar, hur mycket procent är det? Typ 70%. Och på alla Facebook-sidor säljer man ju typ för 70%. Så att det är liksom, man säljer skins. Man säljer inte skins för lika mycket som de är värda på Steam Market. Det gör man inte. En karammetall liksom, det här är ju bra pris. Jag säger inte det för bara för att, kolla här. $200, eller 191 dollar för karambit. Man köper karambit via Swish för typ 2000. 2000 till 1,9 ungefär. Och 1,9, det är typ 1,9. Så det här är liksom samma som, alltså, köpa skins på Facebookgruppen. Så det här är ju, det är värt, det är värt. Så om ni har skins och vill sälja dem, och inte, om ingen svarar på Facebook till exempel, då bara klickar ni vilket skin ni vill sälja. Ska jag visa, hur det går till. Vi ser att jag inte vill ha kvar min okej, vi tar den här. Vi köper den här. Då kan man välja var man vill ha sina pengar någonstans. Vad fan händer? Man måste ändra till US-dollar, man måste ändra till dollar. Och sen, den är värd alltså 1,2 dollar. Då klickar PayPal och sen skriver man sin PayPal-mail som då är I agree, get cash now klickar man när man har fyllt i sin mail. När man har fyllt i sin mail klickar man get cash now. Congratulations, your deal is well. Nu ska det liksom, nu laddar de, nu håller du på att ladda. Ja, man måste acka trade-off såklart. Då har vi då trade-offet här, bam, bam, bam. Ska vi acka trade-offer, ska acka på telefonen. Jag vet inte om det är bra fokus på kameran också. Alltså är kameran bra, lämna like, för jag tror att den är bra. Då när man accepterar offret, då måste man vänta här. Man ska bara vänta nu, Hey, you got your skins now, is your deal pending, please wait. Woohoo, deal accepted. You will receive email with payout confirmed in few minutes. Okej, förstår ni alltså, då kommer jag få pengar nu, jag ska visa er. 26 december, 1,2 dollar, så där ser ni att det är legit, där ser ni. Men det var i alla fall för när vi hoppas nu det är länge. Glöm inte att lämna en like för nya kameran. Det kommer komma mer videos med den här kameran, det lovar jag, så det blir riktigt nice. Men annars får ni oss fortsatt trevlig lov, glad jul, vad fan säger man? God jul och gott nytt år, så heter det. Gott nytt år, hoppas ni får ett bra år. Gott nytt år, fan säger man, något sånt. Men ni får ha det bra, kärs vid nästa video. Hörs, hej!